Så, Hanna Marklund, det är upptaktsträff för Damallsvenskan 2015. Finns det några som kan utmana Rosengård? Nej, jag tror faktiskt att det är de som kommer i slutet av säsongen stå som segrare. Sen, visst kom laget att utmana dem i vissa matcher. Vi har ju sett att Linköping har slagit dem och sådär, så att den möjligheten finns. Men jag tror att de kommer vara de som tar mest poäng, ja. Hammarby är nykomlingar i år. Hur svårt är det för en nykomling att etablera sig? Ja, det brukar ju vara ganska tufft. Sen har vi sett på senare år ändå att någon nykomling då klarar sig också relativt bra. Och det som talar för Hammarby tycker jag är att man har gjort kloka värvningar. Om man får Sofia Lundgren i bra form kommer hon att tillföra massor. Man har Tegström i mitten. Klara Markstedt framåt också, med Schmidt också som är otroligt skicklig spelare. De tillför, och det är många attitydspelare där också som vet vilken nivå man behöver ligga på. Det tror jag är oerhört viktigt. Per Lagerström, han poängterar just lagbygget och individerna så som de är som personer. Ja, och det är klart att det är viktigt när man tittar på spelare som man vill ha till föreningen eller till laget, att man ska vara noggrann med allting runt om. Alltså det kan ju verkligen avgöra hur man klarar sig kvar och hur det har sett ut i elitettan, vad man vill ha för mer spets och vad man behöver tillföra laget. Men rent konkret egentligen, vad är det som behövs för att klara sig kvar? Jag tror att Hammarby behöver sätta försvarsspelet. Det kommer ändå bli många matcher där det är inriktat på relativt mycket försvarsspel. Och jag tror jag gillar ändå idén att man har ett rätt flexibelt försvarssystem också, där man kan försöka täppa till centralt, som kommer att vara jätteviktigt. Men lyckas man med försvarsspelet och man kan jobba hårt, då har man en möjlighet absolut att klara sig kvar. Det ställdes massa frågor här till publiken. Om jag ställer frågan till dig, var tippar du att Hammarby hamnar? Jag tror att man precis klarar sig kvar. Alltså, snäppet ovanför nedflyttning, vad säger man? Då blir man alltså på 10:e plats. Just det. Premiär här på den här arenan på lördag. Kommer du vara här då? Jag kommer tyvärr inte att vara här på lördag. Men nu kan man ju numera följa alla matcher, så det känns fantastiskt roligt att den möjligheten finns. Vad tror du om den matchen? Det är två nykomlingar som möts. Ja, det är klart att det är alltid spännande när det är nykomlingar. Och det blir ju en ganska viktig match. Alltså just det här har man ju också kunnat se på nykomlingar. Om man får en bra start också är ganska viktigt. Hösten och i slutet kan man börja vara ganska trött. Det är jobbigt då om man redan ligger efter. Så ofta behöver man ha en ganska bra start. Så jag tror det kan vara en viktig match. Så det gäller att sätta fart från början alltså? Ja, det gör det. Börjar man med några poäng så är det så lätt att få den känslan i laget. Och man får börja i lite medvind. Tack så mycket. Varsågod.